Tjena och välkommen tillbaka till en helt ny Fall Guys-video på min kanal. Idag kör jag som vanligt med Erik och jag och Erik kommer till finalen på den här banan på Fall Guys. Och det är ett mysterium om vi vann eller inte. Men jag kan säga så här: om vi inte vann är vi sjukt, sjukt nära. Så kolla på era videon och kolla om vi vann. Glöm inte att like och prenumerera också. Åh gud vad länge sedan det var jag körde Fall Guys. Åh gud, det var ju typ 3 dagar sedan, det var ganska länge sedan inte. Okej, nu kör vi. Kom igen nu Erik. Om jag failar på det här, då är jag sämst. Ja. Hallå, vart är du? Okej, spring okay. Erik. Spring! Nej, nej. Åh gud, jag har aldrig klarat den där. Jag trodde jag skulle ramla ner där, okej. Hallå, vart är du? Bakom dig. Ja, nej, du är framför mig. Ja, vi är bredvid varandra. Och gud, jag är... Bra, och så stängs det precis. Och jag är seriöst först av alla. Oj då. Vänta, va? Jag klarar mig. Nu är du först längre. Nej, det tror inte jag heller. Men jag är... Var det så roligt, eller? Ja. Yes. Alltså, okej. Okay. Men kap, jag blir fan... Jag qualifierar som 20, typ. Jag tror faktiskt jag vinner här idag. Tror du på mig, eller? Ja. Tack. Du är ganska snäll, alltså. Ja, det. Ja, men du är snäll som tror på mig. Jag måste känna positivitet idag. Okej, nu. Gatecrash, ja. Jag har aldrig kört den här. Okej, nu. Jag får inte förlora det här, då är jag sämst. Vad är det här för något? Nej. Oh! Abba bra! Jag stängdes precis. Abbe! Jo, jag tror jag klarar det här. Bro. Yes, jag klarar det, GG! Jag tror inte jag kommer klara det här. Jo, Erik! Klarar du det? Vänta det. Jo, du klarar det. Ja, bra där. Jag blev lite rädd där. Alltså, jag har varit igen på TikTok där någon timme och jag får bara typ upp att Technoblade dog på real. Ja, har han dött eller? Jaha. Ja, han har dött. Dog han? Cancer eller? Ja, han dog av steg 4 cancer. Gud, den här har jag aldrig kört. Eller? Jo, jag visst kört den här. Det var prank. Alltså, kolla. Det är typ, kolla du TikTok olika stegen, då? Då ska du dö. Nej, men det där. Åh nej. Åh nej. Åh. Kom igen, in i röret. SSS, GG. Bra skämt. Ja. Nej, åh! Åh gud, det där var nära. Jag höll på att dö där. Ja, men gud vad jobbigt. Men alltså! Bro, jag svär. Kommer du qualifier eller? Vad gör de? Oh. Nej! Du var donk. Men alltså, på riktigt. Men oh my god. Och sen när jag kommer tillbaka så vänder den. Det här spelet är fantastiskt. Men jag tror inte jag kommer qualifiera. Nej, jag tror inte heller jag kommer qualifiera. Alltså! Bro! Det här spelet är legit det sämsta spelet jag någonsin spelat. Nu kör vi igen här. Du ska jag ha revansch. För du var ganska nära på att vinna hela skiten. Då ska jag också vara nära på att vinna hela skiten. Åh nej, inte den här. Åh nej! Det här är min nemesisbana. Nej. Ja. Mest i bana. Nemesis. Jaha, nemesis. Jag tror att du sa Messi bana. Jag bara, what? Jo, vilken bra hörsel du har. Men då, men det slutar med att, men... Jag klarar det.
Nej bro, de puttade ner mig. Och beastmen. De puttade sig röst ner mig när jag hoppade. Jag var så bra. Nej, på riktigt. Jag blir fan pingpongbollad. Åh nej. Nej, vänta, vänta. Ta det lugnt, Theo. Nej, nej! Jag tror jag kvalar. Eller nu, jag ska inte säga något innan, för då kommer jag säga att jag inte kvalar. Ja. Yes! Jo, jag kvalar. GG. Okej, då kör vi. Då kör vi. Jag ska klara det här. Jag kommer. Alltså jag kommer bara min dator. Du ska båda vi ska qualifiera nu, okej? Uppfattat? Ja. Ja, kapten. Men fa- nej. Grabbar, är ni redo för äventyr? Ja, kapten. För faren. Ja, kapten. Fetto! Alltså, oh my god. Alltså! Oh yes. Vem är den där blå snubben? Kom igen nu. Kom igen, jag måste. Vem är den där blå snubben? Vem är den där blåbögen? Yes! Jag är typ sist in och kolla. Det är för äventyr. Ja, kapten. För faro. Ja, kapten. För döden. Kan du upprepa frågan? Nej. 28 kvar. Okej. Jag tror jag har en chans att vinna. Pam. Ja, den här. Vad jag vad är let's den här? Go. Jag har det den. Okej. Erik, ta det lugnt. Ja, du får inte förstöra det här gamet. Ja. Kommer det saker skjuts på henne eller? Alltså, jag vet inte. Ja, det tar det. Bakifrån också. Bakifrån också. Gud vad du ljuger. Jag tror att det här är ganska enkelt. När planeten, du bara, det här är ganska enkelt så blir någon eliminated. Nej, men det här oh my god. Oh my god, hur blir man eliminated på det? Jag kan inte så, jag kan så stilla. Jag tror att jag kan så hela matchen och inte. No! Se om du dör nu. Jag kan inte så på samma ställe. Lägg av! Vi ska dansa! Lägg av! Okej, förlåt. Alltså det här är fett enkelt. Och sen det bara blir knockad av någon. Man åker inte ens ut. Fast nu börjar den här luta dock. Man kan fler dö bara. Oh my god. GG. Gud, det var bara typ 7 personer som åkte ut. Kom igen, en bra bana, kom igen. Oh. Vänta, just det, är den här. Men hatar du här? Nej, jag hatar inte, men den är jobbig. Och nu måste jag qualifiera, kom igen här Theo. Yes, jag tog en gul. Yes. Nej. Okej, hur var det där inte en bro? Men alltså. Men nej! Folk saktade seriöst ner mig. Yes, jag fick en typ guld. Kul. Ja, en sån här guldig. Guld. Yes. Jag tror typ jag qualifierar först ändå. Men oh my! Erik, hur många har du hopps? 14 av 15. Va? Yes! Det är hela... Oh. Jag har också 14 av 15 nu. Var den där då? Du kom... ah, ja. Nej, jag hinner inte. Ja, du kommer inte kvala tror jag. Jag har ju... Oh, nej. Du kommer inte kvala. What the fuck? Du kommer inte kvala. No way att du kvalar. Det kommer jag. Jag har väl en kvar bara. Nej, men där står så puttar han mig! Nej. Men han hoppar inte på nu. Oh yes, oh jag var sista. Oh. Där snackar man tur. Du är tur. Där jag blev anfådd och svettig och jättenervös. Där hade du faktiskt tur alltid.
Åh, oh, okej, okay, alltså jag fick det, jag fick det klaustrofobi där, jag har trauma eller något. Jag blev traumatiserad tror jag. Ah. Och den här. Okej, okay, nu kör vi. Okay. Jag gillar när man flyger i röret, det är så nice musik. Det ser så goofy ut. Nej men bro. Bro. Och yes, kommer du få alla eller? Ja, jag tror. Ah, jag tror kanske jag först, möjligtvis först, men jag tror inte. Jag tror inte tänkt så. Nej, oh! Bro. Tror jag kommer få alla, jag är men. Inte säker. Oh my god, jag puttade ut den personen när jag hoppade. Okej. Okay. Bro, alltså. Nej men jag hatar de här vattenballongerna där man ska gå in i det där. Ja, de är jättejobbiga. Nej, vi är klara. Jag GG. Jag tror jag också kommer klara det. Kom igen. Nej, jo, skynda dig. Jo, det kommer du. Bra, Erik. Bra. Precis att jag klarade. Oh my god. Ja, nu tror jag det är final dock. Ja, nu är det final tror jag. Ja, oh, nej, det är fallbounten igen. Varför är det den? Alltså, oh. Nej, jag är goof att jag klarar inte. Fundel, jag kommer klara det, Jag fick det, tror jag. Det var... Nej. Hur fick jag inte den? Jag nuddar den. Nej, men Erik. Just like you.